Hallo, schnell Adexio! Jag är Simon Haas. Ibe. Den här är Adexio. Adexio. Den är så snäll. Nej, det var pyssligt. Ska du inte säga något? Han är största fan! Sebastian, 61, jag kan ta en titt. Adexio! Du, jag är din största fan! Jag är din största fan! Jag är din största fan! Ja, jag tycker bara att jag hatar honom. Men Adexio! Hallå!